Jag heter Oskar Simonsson, jag är ena halvan av Coop. Just nu är jag artist och kompositör. På gymnasiet så läste jag naturvetenskap. Hello my love, it's getting cold on this island. När man gör en låt så är ju allting ett enda kaos fram tills man passerar en punkt där bitarna faller på plats. Speciellt på det sättet vi gör musik. Lite samma känsla som när man försöker förstå en formel eller en... Man får samma lilla knäpp. Det kommer till ett ögonblick där en låt bara... Liksom, man har kommit över en tröskel där allting bara... Efter det flyter allting på. Matematik kanske inte är konst, men jag tycker ändå att det finns en skönhet i enkla, logiska sammanhang. Jag valde natur för att jag ville hålla alla dörrar öppna. Om jag inte hade börjat med musik så hade jag förmodligen snöat in på något annat. Det kunde ha varit vad som helst. Men jag hade kanske forskat i någonting. The Sounds of the Vatican, som gavs ut av Vatikanstaten. Det här är en jazzskiva. Jag måste fan kolla om det är den. Naturklass då. Jag hade ju inte liksom bestämt mig för någonting som jag ville bli eller någonting, men dels så gillade jag matematik och dels så tyckte jag bara att det var en bred utbildning och jag ville inte bestämma mig för vad jag skulle bli då. Framförallt var det bara två stycken, men vi ville ändå vara ett band och då kom vi på det här att man kunde använda samplingar för att klippa ihop. Eller om vi säger så här, vi ogillar gitarr väldigt mycket. Vi gillar urlaginstrument som det är lite synd då. Vår musik är uppbyggd av massor av små klipp som är ihoppusslade ibland under ett helt år kan det ta att göra en låt. Och ja, de här små klippen, det kan vara saker vi spelar in själva. Det kan vara framförallt massa små bitar ifrån gamla vinylskivor som vi hittar. Alltså jag har ju säkert 5000 små ljudklipp. Allt det där sitter i huvudet någonstans. Så att när jag får en låt i det så liksom så bara...